Jag ska lära känna Sture Johansson och få träffa Ambres många gånger. Ett annat medvetande som tar över Stures kropp. Försöka förstå vad Ambres säger och vem han är. Därför är jag här, för att lyfta er ur rädslan. Skillnaden mellan mig och er är nästan ingenting. Ni har också en kropp som ni lånar, också en stund som vi kan kalla för liv. Han flödar in och ut ur Stures kropp. Kommer och går. Finns nära Sture. Som ett stort djup under ytan. Kommer någonstans ifrån och tar över instrumentet som han kallar Stures kropp. Jag har bestämt mig för att lyssna. Att utmana min uppfattning om verkligheten. Och vem är instrumentet? Snickaren som lever i en avskild by i norra Värmland. Som Ambres använt i 30 år. Och varför åker kända skådespelare, läkare, företagsledare och megastjärnor som Shirley MacLaine hit? Vad händer här? Den medieskygge Sture var tveksam, men till slut fick jag hans förtroende att göra filmen. Han förstår att jag inte vill förlöjliga fenomenet Ambres. Jag får kapa om alltihop. Ja, den hade stannat på 35 grader och ska på 45. Fan också. Jag såg ju när psykologen Hasse Ljungqvist tog med mig till en så kallad öppen teaching med Ambres. Att det inte var en skådespelare. Den kunskapen har jag som regissör. Ingen skådespelare skulle klara detta. Men om det inte är en bluff, vad är det? Jag har ett stort jäkla problem, vet du vad det är? Jag är alltför normal för det här. Jag funkar inte som medier ska funka, va? Nej, men det finns en massa jäkla föreställningar om hur ett medium ska vara, va? Vi ska inte äta kött, vi får inte jaga älg, nej fasen. Vi får knappast krama om sin fru och vi får inte dansa gammeldans. Vi får inte vara mänskliga. Och sen tror många det att jag går och sitter, kollar in aura på folk. Jag ser fast ingen aura. Har du aldrig sett en aura? Jag har aldrig sett en aura. Jag skulle bli vätskrämd när jag fick syn på någon. Vet du, ska jag vara riktigt... Ja. Jag var riktigt ärlig, så hade jag inte min hammare och såg och få jobba med mina händer. Och hade jag inte jakten till exempel, fisket och naturen omkring mig, så tror jag inte jag skulle orkat mer här. För att få ett vackert filmljus i juni tvingar jag ut Sture klockan 2 på morgonen. Men ofattbart mycket knott förstör allt. Oskarpa, skakiga bilder. Hasses läppar svullnar av knottbetten. Vi blir uppätna. Ambres är helt oberörd. Efter 1 timme och 20 minuter avbryter han. Jag drar mig tillbaka så ni får er frihet nu. Nu tvingar ni er faktiskt till att vara närvarande. Bilden är som en dimma och knott är som ett softfilter framför kameran. Så då får flytta sig skärpan till knotten istället. Usch.
Vi gör ett nytt försök senare på sommaren. Med den nya fobin knottskräck, märkliga huvudbeklädnader och bättre myggmedel åker vi ut i gryningen. Det är väldigt konstigt att prata så här. Utomstående måste röka helt som om vi är helt förvirrade. Jag ska sätta Sture vid älven. Det börjar bli mer och mer konstiga. Det här speglar ju faktiskt hur vi tänker. Nära vattnet som rinner. Tanken finns där. Om han är den han säger, då vet han vad som händer när vi dör. Och vad meningen med våra liv är. De största existentiella frågorna människan sökt svaren på i tusentals år. Så. Jaha det. Kan jag få de svaren genom att sätta Sture Johansson i Värmlandsskogen mitt i natten? Känns det stadigt, ja. Det känns stadigt. Men för jävla, alltså, de brukar krypa upp i byxorna. Det kan ju inte vara möjligt. Så jag gnager dem här uppe. Man är alldeles röd. Vad händer? Har jag en buse som hänger? Varför säger du inte det? Fan, det låter som det hänger som en kalkon eller något där. Jag busar där ju. Varsågod Sture, nu kan Ambres komma om han vill. Jag välsignar detta tempel och den som befinner sig här i. Älskade barn, jag reser inte instrumentet, det är alltför ostabilt. Nej.